Idag har vi en lång dag framför oss, men först och främst ska vi åka iväg till Löddeköpinge som ligger strax söder om Helsingborg. Vi ska till ett köpcentrum som fyller 50 år. Så det ska firas lite grann med champagne och andra grejer. Och sen ska vi mingla lite och gå runt där och kolla läget. Förhoppningsvis kan det finns någon sorts ansiktsmålning eller någonting för barn kanske, så Samuel kan måla ansiktet. Samuel, by the way, han sitter i soffan. Inte här. Han sitter i soffan och äter glass. För han är mätt efter maten. Det är därför han är där borta. Men häng med oss. Nu kör vi till Löddeköpinge.
nöjd med målningen. Wow. Och nu ska ni få se på någonting läskigt. Titta här. Åh, oh, du får komma längre hit. Wow, kolla. Det var snyggt målat du. Är du nöjd med det? Ja. Ja, men då tackar vi för oss den här gången, så hoppas ni gillade videon och att ni kan vara besök på köpcentret. Glöm nu inte att prenumerera på vår kanal och hjälpa oss vidare. Vi behöver följare. Och gilla gärna och kommentera vad ni tyckte om det. Så ses vi till nästa avsnitt. Ha det gott. Hej då.